Hej allihopa! Ursäkta att jag är en dag sen, men så kan det bli när livet händer. Men min katt! Idag är det dags för mina junifavoriter. Min första junifavorit är en liten typ filmsnutt som jag såg på Instagram. Så himla gullig, kolla på den här. Är det inte bara klockrent? Jag tycker att det är så det är så simpelt och det är så bra. Så himla gulligt. Nästa favorit är alltså min kanin Stella. Hon älskar solen så mycket. Jag ska försöka lägga in någonting här så ni kan få se. Alltså hon bara så här typ ligger upp och ner och njuter och bara så här typ flippar över som kaniner gör när de är jättelyckliga. Katt nummer två. Och bara och bara är så himla glad och bara det är en favorit för att hon hon är så fin. Nästa är en annan liten film. Kolla den här. Är det inte så fint hur ungen bara går fram och så här hur rådjuret inte bryr sig jättemycket och det är bara så här då får man så här, jag vet inte, hoppa om mänskligheten. Det här är kanske lite konstigt, men alltså Digestive kex. Ja, visst det är gött och så. Men hej. Ja, hej. Jag filmar lite. Ja. Men jag bara insåg när jag åt att herransistens, det är en så perfekt form. Alltså den är så, den är ju helt rund för det första. Nu har jag inget digestiv kicks här för att de är slut. Men det är en så perfekt form och så är det så bra. Alltså jag vet inte vad det är. Alltså jag gillar ju prickar. Alltså prickiga saker. Och jag gillar typ alltså runda saker. Jag tycker att det är fint. Jag hatar att makeup står och har bytt från sina runda till de fyrkantiga fula grejer. Men den är bara så, alltså det är jättekonstigt. Jag tycker bara att den är fin. Den är så här bra, rund, fin storlek. Det här är inte bara en favorit. Det är en I love this. Det finns ett Instagram-konto som heter Somliga feta kvinnor. Och jag hittade dit via Lady Damer på Instagram. Och jag kan typ inte förklara det. Det är så bra. Det är en kvinna som skriver om fatshaming, kan man säga. Det är väldigt många, tror jag, så som jag uppfattar det, som inte kanske ens vet att fatshaming existerar i den grad det gör. Hur utbrett det är och så på detaljnivå och hur det genomsyrar hela våra samhälle. Det här sätter hon fingret på. Och jag tror att för en del så kan det här vara väldigt provocerande bilder och väldigt provocerande texter. Men jag har så längtat efter ett konto som skriver exakt hur det är, med bakgrundsfakta, tydligt så att alla kan förstå, med exempel. Och det är bara det. Det är bara det. Och det är så bra. Det är så bra. Jag kommer självklart länka det här nere och jag hoppas att ni kan gå in där och så läser ni från början. Blir ni provocerade så fortsätt läsa ändå. Gå in på första bilden, läs det hon har skrivit. Så läser ni igenom alla hennes bilder. Utmana er själva att göra det. Så kommer ni förmodligen lära er någonting. Jag säger inte att ni liksom inte vet saker. Eller det gör jag ju, för att jag visste inte heller. Så det måste ju finnas någon mer liksom. Och känner ni att ni kanske inte har så här. Tycker ni att fatshaming är ett jävligt störigt begrepp? Om ni tycker att det är bullshit, gå in och läs. Vet ni vad fatshaming är och tycker att ni har upplevt det? Gå in och läs. Vet ni inte riktigt vad det är för någonting? Gå in och läs. Alltså alla borde gå in och läsa det här kontot. Det är så informativt och bra. End of preach. När jag hittade era kommentarer. Alltså. Jag blev så glad. Det var, ja. Jag har ju gjort en video om det, till och med höll jag på att säga. Eller jag har ju sagt det i en tidigare video. Men det var något helt magiskt. Jag hade ingen aning om att det var så många som hade kommenterat och sagt så fina saker till mig. Och när jag hittade det så bara
Jag blev så glad. Tack hörni, tack igen. Fortfarande jätteglad för varenda kommentar som trillar in. Och att det är fler och fler som prenumererar. Bara bli så glad. Tack hörni, vi är här tillsammans. Och det är så knäppt och så kul. Det här är också I love. Jag vet inte vad det heter, jag kommer inte ihåg vad bandet heter, för det är inget band jag brukar lyssna på. Men under en konsert så är det en tjej som crowdsurfar. Ni vet, man ligger så här på publiken och så lyfter publiken framåt. Sångaren ser det här och ser att det inte går till på ett schysst sätt. Och säger ifrån. Jag tror jag tar risken här att spela upp någonting som jag inte äger. Bara lyssna på detta. Alright, listen up, you fucking assholes. That fucking girl like the right there is like 15 fucking years old, and you fucking pieces of shit are molesting her while she's on the fucking crowd. Your fucking mothers should be ashamed of themselves, you pieces of shit. You should all be fucking beaten down by everyone around you for being fucking pieces of shit. If I fucking see that shit again, I swear to God, I will point you out in the crowd and have everyone around you beat your fucking ass. Och det kanske viktigaste av allt. Go ahead, Mike. Now, girls, feel free to crowd surf safely. Bam! Alltså, det är så bra. Det är så bra. Det är så bra. Yes, thank you. Du kommer... Du kan inte gå här. Det går inte. Det här är också en favorit. Det finns en tjej på Instagram. Alltså, jag älskar Instagram så mycket. Som gör makeup som jag kanske inte riktigt har sett tidigare. Och det är alltid kul för att det finns mycket makeup. Det finns så mycket makeup och väldigt mycket makeup är så himla likt vartannat. Men jag gillar henne. Kolla de här bilderna. Är hon inte bara gullig och skön? Det här är också något av det finaste jag har sett. Det finns en kanal på YouTube som heter Skin Deep. Och sen finns det ett projekt där två personer sitter mitt emot varandra och får sjukt typ on point frågor. Jag kan inte riktigt förklara det, men jag länkar här nere. Och ni måste gå in och titta för att det är så vackert. En av mina absoluta favoriter är Sidra and Ben. Och jag lägger in ett litet liksom klipp av det här. When you think about the first time that we met, what do you remember? I remember being on a shit ton of mushrooms and being 21 years old. And I remember you dropping down on your knees in front of me and grabbing my waist and me being in total shock at who was this guy. And you just being really cute and total magic. Just, I remember being so blown away by who you were and what I saw you to be in such a quick moment of time that it seemed that the facts of our meeting, in the words of Brock Travis, were completely inconsequential to the amount of feeling that I felt in the moment and that I needed to pay attention. And I did. And then I remember knowing I was moving out to Atlanta 5 days later after meeting you. Am I the best sex you've ever had? Yep.
One of the things that just blew me away about you, and still continues to just blow me away about you, is what an amazingly erotic and sexual human being you are. You are the sexiest, most profound lover I have ever met. Så starkt, och det är så nervigt, och det är så fint, och det är människor. Och man bara så här, när man ser det här, man får prata med alla, typ. Det är verkligen, åh, så fint. Sen har vi Upperud 99. Det är ett ställe här i Dalsland. Det ligger i Upperud, of course. Det är ett helt fantastiskt ställe som några kompisar till oss, bland annat, håller på att fixa upp. Det är typ som ett, alltså nu vet inte jag exakt, så nu vill jag inte göra fel reklam, men jag tror att det är ett hotell i princip. Och sen så är det restaurang och det är fik. Och, nu luktar det verkligen kattbajs. Åkte upp i det istället. och de har inrett så fint. Här i veckan så la de ut bilder på hur de har gjort rummen. Alltså det är så tasteful. Det är så bra. Mm, jag vill bara åka dit och bo där alltid typ. Kolla in det. Skittrevliga människor. Asbra ställe. Jättebra utflyktsmål. Just go, go, go. Min granne har skaffat en valp. Den är så söt. Den är så liten. Och jag fick hålla i den och klappa den. Och katterna. Det är absolut en favorit kan jag säga. Alltså de är så fina. Och de är så himla mysiga. Och de är så försiktiga. Och när de får komma ut är de så glada. De ska få komma ut snart. Det är därför de går omkring här och lite åtaliga och jamar. Men de har liksom precis fått komma ut för första gången. Så att man måste ha lite koll på dem när de är ute. Och vi har ingen kattlucka än heller. Så man måste ropa in dem. Men så fina. Och de gör mig så glad. Och jag bara älskar djur så mycket. Och jag är så glad att de är här. Och så fina, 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 fina. Det var allt för den här månaden. Jag hoppas att ni blev lite glada av de här grejerna precis som jag blev. Om ni har några Juno-favoriter eller bara favoriter generellt som ni tycker att jag ska se, kan ni inte kommentera. Så kan det bli som ett litet härligt tipskommentarsfält. Det hade varit trevligt. Just det. Sen tänkte jag göra en grej. För att, alltså, ni är flera stycken nu som har frågat efter en frågestund. Och alltså, jag har jättegärna en frågestund. Men jag har ju också full förståelse för att det inte är så många som skriver frågor. Men då tänkte jag så här. Att eftersom jag vloggar en gång i veckan. Så har jag i alla fall frågor för typ 3 veckor framöver. Så jag tänkte att jag kör liksom en dagens fråga. Fast det blir som en veckans fråga. Då har vi en fråga från Ebba Hugo. Min trogna lilla följare. Kul att du är så taggad och på. Jag gillar dig. Hennes fråga är. Är du tillsammans med någon eller dejtar du någon? Och nej. Jag är inte tillsammans med någon och jag dejtar inte någon. Det händer att jag dejtar. Alltså att jag träffar folk och sådär. Men jag är inte någon som jag dejtar just nu i alla fall. Oj, mascara. Det var allt för idag. Tumma jättegärna upp i videon om ni tyckte om den. Prenumerera om ni vill. Sprid gärna min kanal om ni vill. Och så hoppas jag att ni har en helt fantastisk dag. Så ses vi nästa tisdag. Ciao, ciao! Pew, pew.